Ja, nu rullar vi. Lägg ut. How was the gig last night? What gig? Your gig. Fucking. Did you shit on stage? The gig in the fucking fitness. Just det. Pratar du svenska? Nej, jag pratar bara italienska. Italienska, vi tar på italienska då. Buongiorno. Hur var det på gigget i år, Kate Flint? Har du sa något på svenska eller har du tid? Var jag det här eller? Ja, du spelade ju. Var jag på plats? Ja, du spelade. Du var så jävla bra igår. Ja, en fantastisk spelning. Du och Leroy var fantastiska. Vi hörde att du sket på scen. Eventuellt ska vi ju gå nu. Jag bajsade bakom en hårdragsgitarr. Såg ni det när jag satt på en skit? Ja. Och körde den Firestarter? Ja, men det var andra låten. Sen andra låten. Sen kan man bara skita vad jag vill. Tack, Kif. Tack, Kif. Fantastiskt. Så jävla bra var det. Drick. Nej. Annars får du nog filma. Ja, du måste. Drick nu bara. Är det hembränt? Hallå, pissar i den. Nej, det gjorde du inte ens. Jo, du har runkit min piss. Nej. Det var det inte. Nej. Jag har pissat. Nej, det var det inte alls. Han drack mitt piss. Så jag gör det. Det är lugnt. Det är rätt snyggt så vi kan smaka. Tjejen, det är en tjej ju. Vad har missat nu? Kiff inte. Va? Nej tack. Ja, det är skitgött. Eller fan, lite ollon och så. Ja, det låter ju jävligt gott. Det är ollonvodka. Vad heter det? Den smaken, absolut vodka.